hear how you feel. Kommer jag att öppna för att höra hur ni känner er. About the morning introdanza. Och när det gäller det som vi gjorde på förmiddagen med introdansen. If there was one movement that you liked particularly. Var det någon rörelse som ni tyckte särskilt mycket om? Or some clarity that you got? Fanns det någon klarhet som kom till er? Anything that will benefit us. Vad som helst som kan vara till nytta för oss alla. Anyone? I experienced that the sensation of being secure, and am I allowed to be safe? Jag upplevde att känslan av att vara säker, tillåts jag att vara säker? Or secure or safe och trygg. Yes, and when I turn inwardly, I experience when I had my finger towards the other person that I thought had a thought that she was moving her finger. Kan inte du översätta det här själv? Ja, just den här känslan av när man höll fingrarna mot varandra, så kunde jag uppleva att min motpart flyttade sitt finger, men då visste jag ju att and I was very confused that everything moved, the finger moved, and I didn't do anything about it. Och att fingret rörde sig utan att jag gjorde någonting. It was kind of a sensation for me that I don't need to make any effort. Jag behöver inte anstränga mig. That was so good for me because during my life everything has been an effort. Genom hela mitt liv så har allting varit ansträngning. So that was very good for me. Så det var jättebra för mig. Yes. The experience that movement symbolizes is that for me that we are sustained in God always, and we just. Det som den här upplevelsen symboliserar för mig är att Gud är med oss alltid. And I don't need to do anything to experience God. Jag behöver inte göra någonting för att uppleva Gud. I have to stop and experience God. Jag måste stanna upp och uppleva Gud. Stop and listen. Stanna och lyssna. And it is there. Och då är det där. Thank you. Anybody else? Yes, over there and then over there. Yes. Jag känner mig mycket lättare inombords. I feel more light inwards, inside of me. Det känns friare. I feel free, more free. Det är typ något tryck har lättat. A pressure has gone away. Jag redan efter föreläsningen i morse. I felt it already after your lecture this morning. I like that very much and look forward to see it in our video. Thank you. Yes, the lightness of being willing to observe without judgment. Lättheten i att vara villig att observera utan att döma. When I don't hide, när jag inte gömmer, there's no effort. Finns det ingen ansträngning. So it's easy. Så det är enkelt. Many people have told me through the years. Många människor har berättat för mig under åren. That I present the course as being very easy. Att jag presenterar kursen som någonting som är väldigt and some enkelt. People told me, but it's not that easy. Och människor säger till mig, men så enkelt är det inte. For me it's easy. För mig är det enkelt. Simple. Enkelt. When you understand, när du förstår what it means and accept vad det betyder och accepterar, then there's a release.
då blir det en befrielse. Yes. Thank you. And Ruth? It was very to look at your thoughts and feelings and just let them go. And when we were sitting and Kan du översätta det själv? Ja, det kändes väldigt, alltså att vara där och betrakta det som hände i tanke och känsla inombords och bara släppa, bara vara medveten om det var jätteskönt. The last thing when we were sitting in the ring, när vi satt i ringen på golvet, I trembled inside, jag skakade inombords. It was a tension and I gave it up to Holy Spirit. Jag hade en ställning och jag släppte upp den lilla ande. But it didn't go away. So I realized I was fighting against it. Och det släppte inte, så jag insåg att jag kämpade emot det. And when I let it go, I softly fell on my back. När jag släppte taget så föll jag kvar som på rygg. Och det kändes så skönt. It felt so releasing. Thank you for your release. I will say the same. When we sat in that ring, när vi satt i den där ringen, jag måste berätta någonting som var riktigt roligt. I will tell you something very funny. I sat beside Johan, jag satt bredvid Johan. And when you said, när du sa, we are sitting for this, I'm 67 years old, you know, and I'm very stiff. I'm very stiff. So you say, we are going to sit for 3 minutes, and we say, fuck. And I felt the same, but I didn't say it. Jag kände samma sak, men jag sa ingenting, men jag var väldigt full i skratt. Och så tänkte jag så här, and I thought, my thoughts were in this direction. How will I cope with this? Hur ska jag stå ut med det här då? But I said to the Holy Spirit, now you must help me. I can't sit like this because it's too much work for me. Jag kan sitta så här för det är jobbigt. Men om du låter mig, om jag lämnar mig till dig nu, if I give up myself to you, to the Holy Spirit, I won't have any aches anywhere. Jag kommer inte ont någonstans. And when you said after 3 minutes, we are finished, I said, oh. It was like I could sort of sit and I couldn't have suttit kanske 10 minutes, 10 minutes perhaps. Thank you for that. Thank you. So yes, it points to the decision. If you decide to be hurtful and tired, that's what will happen. If you decide otherwise and surrender, then miracles happen. Det är upp till dig vad du beslutar. Om du beslutar att sitta där och ha ont, då är det det du kommer att uppleva. Men om du beslutar att mirakel kan hända, då är det det som kommer att hända. Thank you. Yes? I also can feel how this very, what should I say now, it's not simple, but this so natural lessons and exercises. And Översätter du själv? Ja, att det är så lätta övningar, så enkla and it shows so much. It comes up so much, I think, when you really start to see what comes up. And I could feel when we did this, and you said it was really about joining, really coming to join together. And then we were a couple of the car, it was like that, you know, and then I felt a lot of fear coming up in me because it was like, I felt like you were doing so much pushing, you know, and it was my own fear. It was my own fear, not because I wanted to join, and at the same time, just to see how
afraid I am to join. And I think it's an old fear of Yes, it's an old fear. it's an old fear. Du får säga det på svenska också. Säga det på svenska. Ja, alltså jag kände den här rädslan och jag tror det har att göra med att jag möter en man och att det är så starkt att jag känner det här ordet är så överväldigande. And maybe that's a fear of God. Yes. The overwhelming feeling of it's so much. And at the same time I just wanted to be with it, and suddenly I felt it was a release in it. We could join. I felt joining, and it was like smooth and gentle. But for a moment it was this overwhelming, and kanske en skräck för Gud, en skräck för joining in that way. Full in that finger. Which one do you mean? The finger. Which exercise? The one with the finger. Huh? Yes. Det var den med fingret. Igår kväll så började du med att berätta för oss hur det hela startade. Yesterday you began with telling us how it all began for you. Att din väninna sen sökte upp dig och ville att du skulle lära ut det här och att du sen hade många grupper som du visade det här. And that it began because your friend came to you and wanted you to teach, and after that you had many groups. Och det här vi har lärt oss idag har varit väldigt mycket där vi har varit tillsammans med någon. And what we have been doing today has been very much in pairs. Har du något tips hur vi ska göra när vi kommer hem och är ensamma? Do you have any tip for us how to do this when we come home and are all alone? By yourself? Yes. Du menar när du är helt ensam? Yes. By the end of the weekend, we will have done many movements. När vi kommer till slutet på den här kursen kommer vi ha gjort många sådana övningar. Not only with another, but by ourselves. Som vi också kommer att göra en och en. So we can talk tomorrow. Vi kan prata mer om det imorgon. See if your answer is answered. Your question is Så answered. får du se om du tycker att du har fått svar. Thank you. I'd like to say something. Oh, please go ahead. Just a short thing. I think what you said, it was yesterday or this morning, about the honesty, to admit to yourself where you're standing, in your resistance, and actually then to also be honest against the Holy Spirit. Yes. Because he cannot. He sees everything inside you. Yes. That was a wake-up call for me. Får jag översätta? Det som jag tyckte var otroligt tankeväckande och viktigt för mig den här helgen, det var liksom att få reda på hur viktigt det är att vara ärlig mot sig själv. I vart man står i motståndet. Vart finns det motstånd? Och inte dölja det. Jag ser nu att jag har varit väldigt bra på det. Men att det är otroligt viktigt att inte dölja det, eftersom hela andra ändå ser det. That part you can say in English. I said it first. Oh, okay. A wake-up call, no? Yes. Yes. En uppvakningssignal, en uppvakningskallelse, alltså, säger Karolina. I wanted to say about my experience, yes? Jag vill berätta lite om min upplevelse. I accept that every workshop is for myself. Jag accepterar att alla workshops är för mig själv. And it was this lady, I think it was, who told me that I was very intense. Det var den här damen, jag vet inte, Yes, who are you her. pointing at? Her, yes. Yeah, okay. Som sa till mig att jag är väldigt intensiv. Yes. And my lesson is gentleness. Och min lektion är varsamhet. With myself Med mig själv and with others. och med andra. So that I can hear the Holy Spirit fully in all His love. Så att jag kan höra den heliga Ande helt och fullt i all hans kärlek.
And I have felt so much gentleness today. Och jag har känt så mycket varsamhet idag. So much. I feel very accompanied in this gentleness. Jag känner att vi har sällskap i den här varsamheten här. By the Holy Spirit and by you. Av den helige Ande och av er. Thank you very much. Tack. Anybody else? Någon mer som vill säga något? Ja. Jo, den här övningen som vi gjorde med fingrarna. The exercise with the finger. Jag upptäckte att jag kan vara väldigt styrande och I experienced that I can be very directive. men när jag i det läget kände in och kände vad den andras finger var. But when I really tried to feel where the other person's finger was, Så var det väldigt lätt att slappna av och bara följa med. then it became very easy to just relax and follow. Så det kunde bli en sensuell upplevelse. So it could become a sensual experience. Yes. Do not push. Att inte pusha mig själv. Att inte pusha, säger Karolina. Pardon? Att inte pusha, mig själv, utan att not jag push myself, väntade in mig själv. but wait for myself. Yes. Yes. Thank you. Yes. There is a phrase in the course Det finns en fras i kursen. in the description of the 10 characteristics of the teachers of God. Där det beskrivs vad Guds lärare har för 10 karakteristika. One of the 10 characteristics is gentleness. En av de 10 är varsamhet. And the first, I will read it to you. Den första kommer jag läsa för er. It's nothing, Barbara. You'll be able to translate it. It's just one little phrase. Gentleness. What I'm going to read is under joy. Yes, it says. Yes, I'm afraid. Joy is the inevitable result of gentleness. Glädje är det oundvikliga resultatet av varsamhet. That's it? Ja. So, many times, that was easy, no? Many times we think that joy is in another place. Många gånger tror vi att glädje finns någon annanstans. Yeah, joy. Yes. Ja, glädje. And yet, Men ändå, when you allow gentleness när du tillåter varsamheten within, inuti, with yourself and others, med dig själv och med andra, the voice of God is heard clearly. så kommer Guds röst att höras kristallklart. And as it is heard, it brings joy to your heart. Och när du hör den så kommer det att ge dig glädje i hjärtat. So joy and gentleness go together. Så glädje och varsamhet hör samman. So every time we are gentle, Så varje gång vi är varsamma joy presents itself. så kommer glädjen till oss. Allow yourself to discover joy Tillåt dig att upptäcka as a glädje result of gentleness. som ett resultat av varsamhet. So it's not a rush. Det är inte att rusa. It's joy. It's Det of är God. glädje. Det är Guds glädje. It's permanent. Och den är permanent. And it does not resemble anything of Den this liknar world. ingenting av denna världen. So, yes, for me this has been wonderful. So far with the gentleness, I've had a very profound experience of gentleness. Så det här långt så har det här varit en underbar upplevelse för mig av djup varsamhet. Yes, thank you. Tack. Anybody else? Någon mer som vill säga något?
I just want to say, you just gave me another wake-up call. Det får du översätta. Jag fick ett nytt sånt där uppvaknande nu när jag berättar det här. Somebody here? Yes. Du ville? Ja, var det? Medium. Jag tyckte så mycket om det här med stupet. I like very much the symbolism with the cliff. Att verkligen se vad vågar jag stå där och vill jag eller hoppa eller backa och så. To think, do I really want to stand there and do I want to jump or back off? Och då såg jag innan vi gjorde övningen att jag gick fram och så backade jag. Det var lite sådär. So before we did the exercise, I saw that I went back and forth. Men efter övningen, but after the då hade exercise, jag gått ända fram och så hade jag tagit en stund och så satt jag där. I had gone to the edge and taken a chair and sat down in a chair and waited. Okay. Och nu har det börjat regna och blåsa. And now it has. Liksom, jaha, ska du sitta här då? And now it has begun to rain and blow here, and I'm asking myself, am I going to sit here in the chair? And I will. Okay. Until I'm ready to jump. Yes, thank you. Yes. This is so true. Many times when we are all Course in Miracles, and I think everyone gets this idea of standing in the cliff, and many times to explain this honesty, Det här med att stå vid kanten och uppleva en ärlighet. I do it physically. Jag gör det fysiskt. And you can feel it. Och du kan känna det. Yes. Yes. And we need to give the time to the Holy Spirit. Och vi behöver ge tiden till den helige Ande. This is our next topic for the afternoon is perfecting the perfect. Nästa ämne för eftermiddagen är att göra det perfekta perfekt. Perfecting the perfect. Att göra det perfekta perfekt. Think for a moment what that means. Fundera ett ögonblick på vad det kan betyda. This is the game of the spiritual seeker. Det här är den andliga sökarens spel. Seeking to make perfect that which is already perfect. Att försöka göra det perfekt som redan är perfekt. So we are walking the path of recognition. Så vi går vägen som handlar om att känna igen. That love is perfect. Att kärlek är perfekt. That God is love. Att Gud är kärlek. And I am one with God. Och att jag är ett med Gud. So I am perfect. Så jag är perfekt. And so are you. Och det är du också. But very few of us have an experience. Men väldigt få av oss har en upplevelse of perfection. Av att vara perfekt. And Jesus, och Jesus, who knew that we were asleep thinking we were not perfect, som visste att vi sover och tänker att vi inte är perfekta, gav oss the opportunity tillfället att to unwalk those steps, gav oss möjligheten att unwalk those steps, att göra upphäva dessa steg. Unwalk those steps and return home. Och återvända hem. But we are not roll in the carpet. Yes. Roll in the carpet. Rulla in i mattan, säger Barbro. We are not changing anything. Vi ändrar ingenting.
Because who we are is perfect already. Därför att vilka vi är perfekt redan. Allow yourself to be called perfect. Tillåt dig själv att kallas för perfekt. Allow yourself to be named by your name. Tillåt dig själv att kallas för det namn som du faktiskt bär. Which is love. Som är kärlek. Which is perfection. Som är perfektionism. It could be no other way. Det kan inte vara på något annat sätt. This is why the Course in Miracles speaks about undoing. Det är därför som kursen talar om upphävande. It's undoing the idea Det är att upphäva idén that I could change att jag kan förändra God's perfection. Det som Gud redan har gjort perfekt. Thank God we can't. Tack och lov, tack Gud att det kan vi inte. Then we are only perfecting the perfect as an aim. Och då har vi bara att det som mål att göra det som redan är perfekt. Perfekt. We will easily accomplish this together. Och vi kommer nu att lätt uppnå det här tillsammans. As I recognize this perfection in every aspect of creation, när jag nu kommer att upptäcka känna igen den här perfektionen i alla aspekter av skapelsen. I recognize it in Så myself. kommer jag känna igen den i mig själv. This is why the other one is so important for Därför me. den andra är så viktig för mig. Because thanks to the other one, I can remember my own perfection. För tack vare den andra så kan jag minnas min egen perfektionism, att jag redan är perfekt. Does this make sense? Yes. Tycker ni att det här verkar vettigt? The transformation of what I see Transformationen, förvandlingen av det jag ser comes from the Holy Spirit's vision. kommer från en helig andes syn. So we are not seeking to change anything, Vi försöker inte förändra någonting, but we are seeking to see with the eyes of the Holy Spirit. men vi försöker se med en helig andes syn. Jesus trusts us. Jesus litar på oss. He knows we will do Han vet att vi ska göra det här, as he did. precis som han gjorde. It is us who have a doubt, Det är vi som har tvivel. and the doubt is the us, Och tvivlet, det är vi. because it's plural, Därför att det är pluralis. and perfection is not in the plural. Och perfektionism, det är inte plural. We will not find perfection in the division. Vi finner inte perfektionism i separationen. Perfection is remembered in singular. Perfektionism minns man i singular. Perfection is remembered in one. Perfektionism minns man i enheten. In our practice here, I våra övningar här, if I allow myself to see perfection in one, om jag tillåter mig själv att se perfektionism i en annan, it will extend to everything. kommer det att utsträckas till allt. And this is true. Och det här är sanningen. May I be a witness to that. Kan jag få vara ett vittne till det här? But I need to allow myself to see perfection in one. Men jag måste tillåta mig själv att se perfektionism i en annan person. That one can be in front of the mirror. Den personen kan också vara framför spegeln. Yes. Is allowing the mind to accept God's child. Att tillåta sinnet att acceptera Guds barn. So this is how the Course in Miracles works with us. Så det är så här som kursen arbetar med oss. It is all a game. Alltihopa är en lek. Nothing is happening really. Ingenting händer ju egentligen. Nothing is changing really. Ingenting förändras ju egentligen. We are abandoning the idea Vi överger idén of imperfection. om ofullkomlighet.
As we do that, Och när vi gör det we become more and more humble, blir vi mer och mer ödmjuka. accepting our perfection Och vi accepterar vår egen is perfektionism. accepting God's perfection. Och i och med det så accepterar vi Guds perfektionism. And this makes me very humble. Och det gör mig mycket ödmjuk. The ego will say, no, Egot säger that's nej. very egocentric and arrogant. Det är väldigt egocentriskt och arrogant, säger How egot. can you think you are perfect? Hur kan du tycka att du är perfekt? And yet, have you felt this? Har ni känt så någon gång? No, you're not perfect, you're not worth it. Du är inte perfekt, du är inte värd det här. Har du känt så någon gång? And yet, when you allow yourself to experience the perfection of your Father, Och ändå, om du tillåter dig själv att uppleva Faderns perfektionism, automatically you see it in others. automatiskt så ser du det då i andra. And arrogance disappears Då försvinner arrogansen. because hierarchies disappear. Hierarchies? Hierarchies? Jaha, därför att hierarkierna försvinner då. Hierarchies disappear when I find perfection in me. Hierarkierna försvinner när jag hittar perfektionismen i mig Does it själv. make sense? Verkar det vettigt, tycker ni? The ego will say, when I find perfection in me, I am better than everybody else. Men egot säger, när jag hittar perfektionismen i mig själv är jag bättre än alla andra. But when I find true perfection and accept it in my heart as När my jag- name, När jag hittar sann perfektionism och accepterar det i mitt hjärta, as my name, I will see it in everyone. kommer jag se det i var och en. And there will be no differences. Och det finns då inga skillnader. I will no longer see the form. Jag kommer inte längre att se formen. I will only see perfection. Jag kommer bara se perfektionism. And I will no longer believe in hierarchies. Och jag kommer inte längre att tro på hierarkier. I will give you a personal experience. Jag kommer att berätta en personlig upplevelse av det här. My partner, Min partner, who is a Course in Miracles student of many years, som har studerat kursen i många år, is apparently very different to me. är uppenbarligen och ganska olik mig. He is very big, Han är mycket stor. big and big. He was a weightlifter, so Han har he's varit very big. tyngdlyftare. And he is very strong. Han är mycket stark. Gentleness is pussy. Varsamhet är barnsligt. This was him. Det här And, var han. and he is slower than me Och han är långsammare än jag. in everything. I allt. I am. Jag är kvick. I've done 10, he's done 2. När jag har gjort 10 har han gjort 2. When we first came together, När vi först kom tillsammans I would see him så såg jag honom and think, och tänkte, what is this? vad är det här för någonting? What part of my mind is this? Vad är det här för del av mig som speglas i den här personen? I can't live with this. Jag kan inte leva med det här. And for him, Och för honom it was the same thing. var det precis likadant. What is this? Vad är det här? He would say, I never met a woman like you. Han brukade säga, jag You har are so strange. aldrig träffat en kvinna som du är så konstig. So, but Men there was one similarity, vi hade en likhet. very powerful Och den var en similarity. mycket kraftfull Our likhet. devotion to God. Och det var vår hängivenhet för Gud. Nothing was more important than our devotion to God. Ingenting var mer viktigt än Så- vår hängivenhet till Gud. Every time we could not understand each other, Så varje gång vi inte kunde förstå varandra we both went to God gick vi båda till Gud and asked och for a translation. frågade om en översättning av vårt problem. The change of vision happened very quickly. Att se det här på ett annat sätt kom till oss väldigt snabbt. I still saw the brute, Jag såg fortfarande det brutala, still, but I saw the mystic. men jag såg mystiken.
I saw the perfect innocent Jag såg den perfektionismen och oskulden. doing his best Att han gjorde sitt bästa to remember God för att minnas Gud with what he had. med det han hade. So the joining Så föreningen is very powerful. är mycket kraftfull. Sometimes people come to our house Ibland kommer människor hem till oss, because we have Course in Miracles groups in our house. för vi har grupper som studerar And they say, kursen i vårt hus. It's so peaceful with you two. Och de säger att mellan er verkar det finnas som frid. And we look at each other and we say, really? Vi tittar på varandra och säger, tycker ni verkligen det? Because we still think we have a lot to heal. För vi tycker att vi fortfarande har mycket att hela. But it is obvious Men det är uppenbart that the most important aspect of the relationship att den viktigaste aspekten av vårt förhållande is the love of God. är kärleken till Gud. And that extends Och det sträcker ut sig. because we are forgiving machines. Därför vi är förlåtelsemaskiner. We are forgiving all day, everything. Vi förlåter hela tiden allting. We never justify the separated vision that we have of each other. Vi försöker aldrig försvara den separata synen på varandra. So what was a nuisance for him at the beginning Så det som var retade honom i början now is a possibility to remember God. är nu en möjlighet att minnas Gud. And what was a nuisance for me at the beginning Det som jag retade mig på honom i början is my opportunity to see myself perfect in him. är min möjlighet att se mig själv, min egen perfektionism i honom. And it extends, Och det här utsträcker sig, not in form. inte i form. He still has his ways. Han har fortfarande sina olika sidor och The sätt. form hasn't changed. Men formen har ju inte ändrat på sig. But my experience of it Men min upplevelse av det is an experience of love and gratitude. är en upplevelse av kärlek och tacksamhet. Because every time I choose to see perfection, För varje gång jag väljer att se perfektionism, every time I choose to see beyond the form, varje gång jag väljer att se bortom formen, I choose it for myself. så väljer jag det för mig själv. I forgive myself. Och jag förlåter mig själv. So it's a great opportunity. För det är en stor möjlighet. So I read this phrase to him Jag läste den här frasen för honom. because he thought I was too gentle. What phrase? The one about joy and gentleness. Den som handlade om glädje och varsamhet. För han tyckte jag var allt för varsam. And I said, it is in the course. Och jag sa, det står faktiskt i kursen. And he said, no. Och han sa, nej. And I said, yes. Och jag sa, jo. You want to bet? Ska vi slå vad? Ska vi slå vad? So I read. Så jag läste för honom. And his face. Och hans Wow. ansikte. So it's interesting how the hearts open to the truth. Så det är intressant hur hjärtarna öppnas för sanningen. When the purpose is peace. När syftet är frid. If the purpose is another one, Om det finns ett annat syfte, conflict will take Conflict. charge. The conflict will be in charge. då kommer konflikten att vara dominerande. But if the purpose is peace, Men om syftet är frid, everything will reorganize itself. så kommer allting att organisera sig efter det. So allow yourself to bring your learning Så tillåt dig själv att föra din inlärning to your life. till ditt liv. Föra inlärning till ditt liv. It doesn't matter if your partner is not a Course in Miracles student Det spelar ingen roll om din partner inte studerar. or your children, Eller dina barn. but they live in your mind. Men de lever ju i ditt sinne. And if you feel attacked Känner du dig attackerad
or not understood, eller inte förstådd, you are responsible. så är det ditt ansvar. It is your forgiveness lesson. Det är dina förlåtelselektioner. You need to open your mind, Du behöver öppna ditt sinne, open your heart, att öppna ditt hjärta and see perfection och se perfektionism before they see you perfect. innan de kommer att se dig som perfekt. Yes, you follow me? Följer ni med? Because- Hänger ni med? Many of us, as Course in Miracles students, Många av oss som kurselever have felt special har känt oss väldigt speciella. because we were Course in Miracles För att students. vi var just kursstudenter. Yes, oh, I have something you don't have. Jag har någonting som du inte har. I'm going to get to heaven before you. Jag kommer till himlen före dig. And this is the beginning. Och det här är början. I think it has happened to everyone. Det har nog hänt alla. But we don't stay there. Men vi stannar ju inte upp där. At this time, none of us can stay there. Just nu så kan ingen av oss stanna där. We are responsible to discover perfection. Vi har ansvar att se perfektionismen. We don't need to change them. Vi behöver inte förändra de andra. We need to find perfection in them. Vi behöver se perfektionismen i dem. I remember once in a group that was not a Course in Miracles group. Jag minns en gång i en grupp som inte var en kursgrupp. It was a group of secretaries, Det var en grupp av sekreterare, women. kvinnor. And I did with them lesson 121. Och jag gjorde lektion 121 med dem. Lesson 121 is the one where you find your enemy and your loved one and you put them together in the same light. Det här är en lektion som handlar om att hitta en fiende och en människa du älskar och föra dem samman i samma ljus. Read this lesson. If you don't remember it, read it when you Läs go den home. lektionen när ni kommer hem om ni inte har läst den. And then one of the participants, Och en av deltagarna, a very spiritual lady, en mycket andlig dam, she said with a very nice voice, sa med mycket vänlig röst: she said, Carolina, I can't see the light in my boss. Jag kan inte se ljuset i min chef. Maybe he doesn't have it. Han kanske inte har något ljus. So it was very funny. I'm pretty sure there has been someone in your life that you thought didn't have light. Jag är helt säker på att du har haft någon i ditt liv som du tyckte att den här har i alla fall inget ljus. That they had to change. För de måste i alla fall ändra sig först. And I must tell you, my brother, my sister, Och då måste jag that tala you om för dig, have to min bror och change. syster, att det är du som måste förändra dig. You have to change. Det är du som måste förändra dig. With honesty and humbleness. Med ärlighet och ödmjukhet. I will look at the brute. Yes? Ska jag titta på brut? Brute? Brutal. The På det brutala. yes. For example, my partner. Ja, brutala. I don't see him like that anymore, but it's a good example for the class. Huh? You look at him and you say to the Holy Spirit, please give me your vision, Holy Spirit. Så titta på det brutala och säg till den helige Ande: var snäll att ge mig en annan syn, helige Ande. And you look at him and you say, I want to see you like God sees you. Och titta på honom och säg: jag vill se dig som Gud ser dig. I know I can. Jag vet att jag kan. I only need the vision of the Holy Spirit. Jag behöver bara den helige Andes syn. Because what I see is not truly there. För det jag ser finns inte där i verkligheten. Only perfection is real. Det enda som är verkligt är perfektionismen. Love is real. Och bara kärleken är verklig. Only eternal is real. Bara evigheten är verklig. And I can see Och jag kan se with the eyes of the Holy Spirit. med den heliga Andes ögon. But I must be willing Men jag måste vara villig not to be right. att inte ha rätt. I must be humble enough Jag måste vara ödmjuk nog
to say to the Holy Spirit, att säga till den helige Ande, this is what I see. det här är vad jag ser. I know it's not true. Jag vet att det inte är sant. And then the ego will say, yes, it's Då true. kommer egot att säga, jo det är visst sant. But you will return and say, I know it's not true because it's not perfect. Men jag kommer att gå tillbaka och säga till den helige Ande, jag vet att det inte är sant. And För det är inte only perfekt. perfect is true. Bara det perfekta är sant. I accept only perfect is true. Jag accepterar att bara perfektionism är sant. I release my need to be right. Jag befriar, jag släpper mitt behov av att ha rätt. I surrender these ideas I have about my brother. I surrender, I give up. Jag ger upp mina idéer om att ha rätt om min broder. So that you can show me the holiness of the child of Du God. kan visa mig Guds barns helighet i honom. You will be surprised. Du kommer att bli förvånad. Generously, abundantly. Ja, överflöd. Du kommer att se överflöd. Jesus says, we will accomplish this together. Jesus säger, det här kommer vi att uppnå tillsammans. So, never try to do this by yourself. Så försök aldrig göra det här ensam. Because you are not by yourself. För du är inte ensam. The truth within you goes with you wherever you go. Sanningen i dig går med dig vart du än går. We are just called to remember it. Och kallelsen är att minnas det här. And ask for its help. Och att be om hjälp. So, I don't know what time it is, Barbara. 20 minutes to 4. Right, and we're having coffee? Coffee at 4? Oh, 4 o'clock. 4 o'clock. Okay, good. Because suddenly, what time is it? Okay. Does anyone want to add? Yes, thank you. Do you want to add Någon som vill lägga till någonting? or ask a Eller question? fråga eller någonting? Can I say something? It feels so natural now when you are talking and everything connects with me. And perhaps I'm impatient with myself when I come into the ego again and sort of forgets. And I forget. I wonder if I want it too much. Perhaps this is coming across as well. Kan du översätta? Ja, jag ska översätta. It's better you do it because she's pouring her heart out and it's difficult to recall it. Yeah, what did I say? Jag undrar om jag vill det här för mycket, säger hon. What? I wonder if I want this too much. Okay, yes. No, to be, att ha tålamod med mig själv. To have patience with myself. För Gentleness. det är så naturligt när hon pratar och It's so vi pratar natural. tillsammans. When she Då är det så naturligt och allt känns, det är som flöde i det. such a flow. Så när man kommer in i egot eller And when you come into the ego, så är det så What's her name? svårt Anita. att behålla den här Anita. känslan. it's hard to keep the feeling. Då blir det allt så mycket svårare And igen. everything gets so Jag vet inte difficult. om det beror på att jag kanske har för stora krav på att det är lite kamikaze där, att jag vill för mycket. It may be that I want it too much. Yeah. It's, Yes, let me give you. Men just det här med att vara försiktig med mig själv, att ha respekt för mig to själv, be gentle with myself, att inte gå to för respect fort myself, fram, not to go too fast. precis som du pratade om. We're going to be working on As that. you were talking. Yes, we will be working in that until Sunday. Vi ska prata med det. Vi ska arbeta med det. How to disaccelerate. Att inte gå för fort fram. Take your foot off the accelerator. Yes. Att ta bort foten från bromsen, från gasen. Now, I must highlight something for you.
gasen, va? Jag måste belysa någonting för er. In the Western, I väst, in the Western world, we don't have gurus. I västvärlden har vi inte gurus. The gurus are in India. De finns ju i Indien. I was married to a guru. Jag har varit gift med en. And the value of the guru En gurus värderingar is not what he says, är det inte vad han säger, but what he shows you. utan vad han visar dig. And we can take this to our Western world. Vi kan inte ta det här till västvärlden. And you said, when I look at her, it seems so simple. Och du säger ju att när jag tittar på Carolina så verkar det så enkelt. Right now, I am the guru. Just nu är det ju jag som är gurun. And I can be valuable to you Jag kan vara av värde för dig. if you accept that what you see Om du accepterar is det not du of ser me, but of you. är inte av mig, utan det är dig själv du ser. Because someone else will be seeing something different. För en annan person ser något annat i mig. Everyone is not seeing the same thing. Var och en ser sin egen sak, ser sin egen syn. So it is important for us, Det är viktigt för for oss, everyone, för alla, to accept att acceptera that I am responsible for everything I see. att jag är själv ansvar för allt jag ser. Not only the bad things, but Inte the bara good de things. dåliga sakerna, utan även de goda sakerna. When I see, wow, it's so easy, Och när jag ser, vad enkelt det verkar. I have to accept that this too is part of my belief system. Måste jag acceptera att det här är också en del av mina egna värderingar, min egen trosystem. Because if it wasn't, För om det inte vore det, I wouldn't see it. skulle jag inte se det. Then, what is the conclusion? Och vad är sammanfattningen av det här? Yes, there is a division in the mind, Det finns en separation i sinnet, apparently. uppenbarligen. The right mind and the wrong mind. Det rätta sinnet och det felaktiga sinnet. I have taught the Course in Miracles to little children. Jag har lärt ut Course in Miracles till And I will små give you an barn. example that I have used for little children. Jag ska ge ett exempel som jag har använt till små barn. But we are the child of God, Men vi so är ju we are little Guds children. barn, så vi är ju små barn allihop. So imagine the mind as a straw. Tänk dig sinnet som ett grässtrå, eller ett halmstrå. Yes. And half of the straw has pepper. Pepper. Pepper? Black pepper? Halva strået består av svartpeppar. You know what pepper is? Yeah. Okay. And half of the straw has sugar. Och halva strået består av socker. This part that has pepper in it Den här is the ego. peppardelen är egot. It's the spice of life. Det är livets krydda. Yes. Envy, comparison, Avund, jämförelse, anger, ilska, lust, förlust. all the passions of the Alla human passioner, alla människors passioner are here in the ego mind. är i egosinnet. And then in this part of my mind, there is the Holy Spirit. Och i den här delen är den heliga Ande. Sweet, gentle. Yes? Sötma, varsamhet. And this is me. Det här är jag. The way the Holy Spirit works with me Hur den heliga Ande arbetar med mig is always present for when I call. Always present for when I call. Den heliga Ande arbetar alltid med mig när jag vill det. När jag ropar. And I find myself in the pepper. Och då hittar jag mig själv i peppardelen. Confused, Förvirrad, anxious, angry, or maybe arg with pleasure. och kanske But you know that en this viss is tillfredsställelse. not of God, it's of the body. I love it. Yes? Men jag gillar det. And then in here, you say, but this is not true. Men det här är inte sant. This is not who I am. Det här är inte den jag verkligen And är. imagine I'm in the pepper, yes? Tänk And er- I say, Holy Spirit, Och när jag är come please i and heal peppardelen me. så säger jag, heliga Ande, kom och hela Come, mig. take over. Kom och ta över. And then a little bit of the ego is lost. Och en liten With bit av no egot försvinner. suffering or conflict is lost. Utan And the Holy lidande. Spirit
takes over a little bit. Och den heliga ande tar över lite. Because you invited him. För du har ju bjudit in honom. It's still part of you. Det är fortfarande en del av dig. We don't fight the ego. Men vi The bekämpar kamikazes fight the ego. No, we don't. Självmordspiloten bekämpar egot, men vi gör inte det. We don't fight the ego. We abandon the ego Vi överger egot as we let the Holy Spirit take när over. vi låter den heliga ande ta över. It's very sweet. Det är mycket fint. It just has to be constant Men man måste göra det konstant for your own benefit. för att du ska ha Yes, nytta you av det. invite the correction to take over. Du bjuder in korrektionen, It's still rättelsen the att ta same över. mind. Men det är fortfarande ditt sinne. Yes, it's just a little child's explanation, but it's very clear. Det är en barnslig liknelse, men den är tydlig. Yes. So everything, many times when we go to workshops or we are with people we like, Så många gånger när vi går till workshoppar och även människor vi and we tycker see om. them and we say, wow, he or she is so beautiful, or it happens so easily. Så vi tittar på någon och tycker att den är så vacker och det verkar vara så lätt för den personen. And we separate ourselves. Då separerar vi oss ju från den. But this is an error. Men det här är ett misstag. It's not a sin. Det är not a sin. A sin. Det är inte en synd. It's an error. Det är bara ett misstag. So it will not be punished. Så det kommer inte att bestraffas. It will be corrected. Det kommer bara By the Holy korrigeras Spirit. av den heliga Use ande. the delete. Pardon? Use the delete. Vi använder delete-knappen på datorn. Det är Yes, delete-knappen. but see, the one pressing the button has to be the Holy Spirit. Yes, of course. Men den som trycker på knappen måste vara en helig ande. So you don't do it alone. Du ska inte göra det ensam. And we are called to accept perfection as we accept it in others. Och vi är kallade att acceptera perfektionism i oss själva när vi accepterar det i andra. Please be aware Var that it medveten, is in you. var medveten om att det finns i dig. As you accept it, that it is in you, När du accepterar att det finns i dig it will take over. kommer det att ta över. It's only when you think it's external Det är bara när du tror att det bara finns utanför and dig that it själv has nothing to do with you och att det inte har någonting med dig att göra that nothing is happening. som ingenting kommer att hända. Yes? We become miracle workers Vi blir mirakelarbetare and teachers of God och Guds lärare when we accept när vi accepterar that the other's interests are my own att andra människors intressen är mina egna and that my interests och att mina intressen are part of the other, är del av andras. and allow for that Och flow tillåter detta flöde to be in my consciousness. att finnas i mitt medvetande. We have important lessons Vi to har learn, viktiga lektioner att lära oss. and we will have important brothers or sisters who have come as teachers to our Och vi lives. har viktiga bröder och systrar som har kommit som lärare in i våra liv. And they live with you. Och de bor med dig. They are part of your life. De är del av ditt liv. It's important that we recognize them and honor them Det är viktigt att vi erkänner dem och hedrar dem so that we may be healed, så att vi kan bli helade. so we may be released of all doubts Så vi kan bli befriade från alla tvivel and find perfection och finna in the perfektionism creation of God. i Guds skapelse. Not only, this does not apply only to humans. Det här kan inte tillämpas bara på människor. It applies to every living creature. Det måste tillämpas på varje levande varelse. Rats, mosquitoes, Råttor eller myggor, bacteria, bakterier. every living creature Varje levande varelse is an aspect of creation. är en aspekt av skapelsen. Sometimes we lead a very happy and calm life, Ibland lever vi ett mycket lyckligt och lugnt liv. and the house is infected with ants. Men huset är fullt med myror.
And we think that has nothing to do with us. Och så tror vi att det inte har någonting med oss att göra. So this is how I experience my life. Det är så jag upplever mitt liv. Everything that is living for me is part of me. Allt som lever är en del av mig själv. I acknowledge that everything that is living affects me. Jag erkänner att allt som lever påverkar mig. I've acknowledged that everything living reminds me of God. Och att allting som lever påminner mig om Gud. Or generates a conflict. Och kan generera konflikt. And I am devoted to remember God in everything. Och jag är hängiven att minnas Gud i allting. Känna igen Gud i allting. I used to be very scared of cockroaches. Jag brukade vara väldigt rädd för cockroach. Kackerlackor. Kakerlaku. Very scared. Mycket rädd. And now I'm not scared anymore. Nu är jag inte rädd längre. I'm free of the fear. Jag är fri från rädslan. And now I don't get any cockroaches. Och nu får jag inga sådana längre. Before there were cockroaches in my life, you know. Förr var det kackerlackor i mitt liv. Not anymore. Men inte nu längre. So allow yourself to communicate with every aspect of God. Så tillåt dig själv att kommunicera med varje aspekt av Gud. Allow yourself not to judge any aspect of God. Tillåt dig själv att inte döma någon aspekt av Gud. The mosquitoes in the festival, you know, we have a Course in Miracles festival in Vi Ibiza. kommer snart att ha en Course in Miracles festival på Ibiza, 4 oktober. From the 4th to the 12th of October. Det är 4 till 12 oktober i höst alltså. Last year, there was a storm of mosquitoes. Förra året hade vi en storm av myggor. Everyone was praying and having a good time, and half of the population there was full of mosquito stings. Alla bad och kallade det helt underbart, men de hade fullt med myggbett. And half of us had no Och stings. hälften av oss hade inga myggbett. And one of the teachers Och en av lärarna said, "Okay, next year I come and my class will be how to release the mosquitoes in my mind." Och en av lärarna sa att nästa år kommer jag att ha en workshop som handlar om hur man ska befria myggorna från sitt sinne. How to release my attack thoughts in the shape of mosquitoes. Hur man ska befria sina attacktankar som kommer i formen av myggor. But she was never bitten. Men hon blev inte biten. Never. No, there were a group of us. I wasn't bitten either. But there was a group of us who didn't get any mosquito bites, and we would be sitting by another one who was full of mosquito bites. Ja. Jag blev inte biten. Och man kunde sitta bredvid en person som blev biten och ändå inte bli det. And you say, mosquitoes are not spiritual. Och då så säger vi att myggor inte är andliga. You are spirit. Men du är ande. Everything is part of you. Allt är en del av dig. You are part of everything. Du är en del av allt. Everything that happens to you is a reflection of your own mind. Allt som händer dig är en reflektion av ditt eget sinne. Everything. Allt. Accept it. Everything. Acceptera det. Allting. So you are a very powerful being. Så du är en mycket kraftfull varelse. You are a powerful being of love. Du är en kraftfull kärleksvarelse. Only perfection and love do you deserve. Du förtjänar bara perfektionism och kärlek. Perfektion och kärlek. We are learning in this weekend, hopefully, förhoppningsvis kommer vi den här helgen att lära oss to be receptive att vara att ta emot det här. To this perfection. Den här perfektionen. To this love that we deserve. Den här kärleken som vi förtjänar. Each one of us. Var och en av oss. All of us together. Alla vi tillsammans. Receptivitet, mottaglighet. Is gentleness. Är varsamhet.
As we become more gentle, när vi blir mer varsamma, we become more receptive. blir vi mer mottagliga. We are receptive Vi är mottagliga when we are not pushing. när vi inte pressar på. When our desires have been let go. När våra behov, när vi har släppt våra desires, Needs or wishes. våra önskningar och behov. And, Begär, när vi har släppt våra begär. and we become consciously the Holy Grail. Och när vi medvetet blir den heliga graalen. You are the Holy Grail, Du är den heliga graalen. waiting to be filled by the love of God. Och som väntar på att fyllas med Guds kärlek. The Holy Grail is not a cup. Den heliga graalen är inte en ägare. It is you. It is your heart Det är ditt hjärta. that is holy. Och det är heligt. And it is awaiting for you to acknowledge this, Och det väntar på att du ska erkänna det. so it will be filled Så att det kan fyllas with the love of God, med Guds kärlek. with your source, Med din källa. with the fountain of life eternal. Med den eviga kärlekens källa. Eller, the fountain of the love. The fountain Ja, en källa. Guds kärlekskälla. of life eternal. Av evigt liv. Källan till evigt liv. Yes. Allow yourself to think, I am the Holy Grail. Tillåt dig själv att känna, jag är den heliga graalen. Receptive Ta emot det. to the love of God. Ta emot Guds kärlek. I only need to empty Jag behöver bara tömma this grail den här of graalen any thoughts that say otherwise. från tankar som säger någonting annat. And love will be given. Då kommer kärleken att ges till dig. Peace will be given. Frid kommer att ges till dig. Gratitude. Tacksamhet. I want to close before we go to coffee with a phrase. Jag skulle vilja avsluta med ett citat innan vi går och dricker kaffe. This phrase was said by the Venezuelan president before he died. Av den Venezuelas president innan han dog. And in my healing with respect to politics, Och in my healing with respect to politics, i mitt helande så har jag respekt för politiker. I took that phrase and tattooed it in my heart. Jag tog den här citatet och tatuerade in det i mitt hjärta. And he said, Och han sa så här. I don't know where I'm going, Jag vet inte vart jag går, but I will get there. men jag kommer komma dit. In Spanish, please. Sí, no sé para dónde voy, pero voy a llegar. So this is us. We don't really know where we're going. We don't really remember the peace of God. Det här är vi. Vi vet inte vart vi är på väg. Men vi ska minnas Guds kärlek. But we'll get there. Och vi kommer komma dit. It's guaranteed. Det är garanterat. I will no longer be arrogant to think Kommer inte längre att tänka that I can change the will of God. att jag kan ändra Guds vilja. So thank you. Tack. Thank you very much. Thank you. Thank you very much.